Hejsan, idag tänker jag göra ett kort. Jag tänker använda remsor av papper som blev över när jag gjorde det här albumet. Jag har visat detta i ett tidigare video där jag bläddrar och sådär. Jag fick en förfrågan att göra ett album. Och jag brukar göra så att bläddra papper över så gör jag ett kort utav de papperna. Och papperna som jag använde, det är från Maya Design och det är bland annat det Vintage Romance, Denim and Friends och jag tror det är något från Denim and Girls också. Så det tänker jag använda. Och jag har en kortbas, en A6 och jag har en blå kardstock och så har jag ett vitt papper. Se. Jag gör så att jag sätter på lite musik som ni kan lyssna på och så kan ni se hur jag jobbar med detta här. Thank you.
Och då var kortet klart. Konstigt nog blev det nästan alltid bra när man kombinerar ihop dem på det här viset. Utan att tänka allt för mycket. Jag har gjort det tidigare och lika förvånad varje gång. Det är ett trevligt kort och det är ett roligt sätt. Framförallt då när man liksom får ett album med papperna i också. Så det blir hon säkert nöjd med. Tack ska ni ha för att ni tittade. Hej då!